Tam har vi ju nödbrom och jag får det där. Men det där vi har puttat bra om vi sa. Är det korsåken i? Ja. Vill jag välja mig? Ja. Rövn puttat taza över då. Så är det med en halja. Ja. Men du börjar hålla upp i arset så vill du. Oj, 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 oj.
this and that. Dai, vuoi bruciare il vino? Tavolo, non sei sì. Hey, boy. Là-bas, nous, il est là-bas. Il est là.
Hey, daar is hij weer. Oh, maar daar is het geen ouwe. Ah, nee, dat is een dubbel. Waar hebben we die schreeuwen? Waar hebben we de koele cool is die? Och, brabber, ik kom hier gewoon de echt. Yeah.
Så vi har fått pengar. آره؟ آه. یه خورده او بیا. Çok.
Ses çöl, dayı böyle tabran çöl diyorum. Meyye yatıp ödü öyle bu ha. Biliyorsa çene ne bu ha? İzlerini verici.
me. مرزای وقتا تونه راس کنون دای درو دستر نمونه بارونیز داری یخی کنی کامو دا درو